Ja, hallå. Idag bloggas det från Sveavägen, Naturkompaniet på Sveavägen. Och jag är här idag för att jag ska komplettera min packning lite grann. Jag ska nämligen ut på en vintertur i helgen. Ska ut själv i ett dygn och övernatta i skogen. Och jag tänkte passa på att visa, jag har hittat en jäkligt skön ryggsäck här som jag tänkte använda på den här turen. Den står färdigpackad här faktiskt. Det är en 32 liters ryggsäck från Millican. En Fraser The Rucksack heter den, tror jag, modellen. Och det här är en ryggsäck som faktiskt, den är tillverkad i slitstark canvasväv som är paraffinvaxad, så den blir helt vattentät. Vilket jag gillar skarpt. Sen har den en mängd smarta funktioner också. Rymliga sidfickor för vattenflaska, termos, loopar på utsidan man kan hänga utrustning. Alla spännen är i metall, vilket är trevligt. Och man kan enkelt öppna och stänga med en hand så där. Kraftigt bärhandtag längst upp, vilket också är väldigt användbart när man reser till exempel. Löstagbart höftbälte har den också. Om man inte ska ut och vandra så behöver man kanske inte ha det här höftbältet. Då kan man bara ta bort det helt enkelt. Också väldigt smart. Så att den här ryggsäcken tänkte jag ha med mig på den här turen. Och ja, det är november nu och kallt ute. Snön hänger i luften och det är korta dagar. Så man får ju tänka till lite när man packar för en sån här tur. Men jag fick faktiskt plats med allting i den här ryggsäcken. Allt som jag behöver för att kunna vara ute i ett dygn i skogen. Ja, tält, mat, sovsäck, liggunderlag, allting. Och i nästa blogginlägg så tänkte jag visa lite mer detalj ute i skogen, vad jag har med mig i ryggsäcken och hur grejerna funkar. Så missa inte det. Vi syns.